Små bebisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det en Jane Talk med random frågor. Jag kör igång på en gång då. Första frågan är från Sigrid Winterdotter. Du kan säga mitt namn. Svarta eller vita hästar? Jag tycker det där är jättesvårt för att jag har verkligen ingen favoritfärg på hästar. Jag tycker att det beror helt på vad det är för hästras och hur färgen ter sig på just den hästen. Så jag vet inte riktigt vad jag skulle säga. Jag försöker tänka om jag har fler svarta hästar än vita eller tvärtom. Men jag vet inte. Jag försöker tänka här nu. Jag har en svart Mustang. Jag har en svart Hanno. Jag har en vit Mustang och en vit Hanno. Har jag någon mer vit häst? En vit ponny tror jag. Eller är den kanske ljusgrå? Har jag någon mer svart häst? Nej, jag tror inte jag har någon mer vit eller svart. Jag tror det är ganska jämnt där. Nej men alltså jag vet inte. Jag får säga pass på den. Det beror helt enkelt på hästrasen och hur färgen ter sig på just den. Ja. Nu ska vi bara hoppa över här innan jag läser nästa. Har du köpt någon tracke? Varför slash varför inte? Ja, Bella har ju köpt denna åt mig. Och varför hon valde denna kommer inte jag riktigt ihåg. Jag tror att hon sa att hon tyckte att den passade mig bäst. But I'm not sure. Jag kommer inte ihåg. Du kan lyssna på videon om du inte har gjort det ännu. Ja, jag var ju själv väldigt skeptisk till denna. Alltså jag tycker ju att, oj, de är väldigt fina, men så bra det går. Men jag tycker att den är så lik Connemaran och jag har jättesvårt för Connemarans gångstil och rörelse och sådär. Jag tycker Connemaran är väldigt söt, men ja, men alltså det är så bara. Vissa gillar man inte och vissa gillar man liksom. Så jag var väldigt skeptisk till att köpa, men ja, nej, men alltså jag känner mig jättenöjd nu. Förutom att jag inte gillar traven. Det är såhär, det är inte fint. Jag gillar verkligen inte det. Jag ska förresten klicka ur lite grejer. Jag älskar den nya kartan så mycket. Alltså det är liksom så nice att man kan göra så här så slipper man bli så stressad. Eller om man bara ska göra dagliga. Så kan man välja att ha denna. Och om man bara då vill levla så kan man välja att ha denna i klicken. Jag tycker det är jätteskönt. Och så tycker jag det är jätteskönt att man kan se om man är i grupp med någon. Vart personen är. Liksom, även om jag är här, vart jag är. Och
ja, men min gruppmedlem är i Dino till exempel. Det, alltså jag gillar det så mycket. Det har jag faktiskt sagt till om förut att jag vill ha. Att man ska kunna se. Det har varit någon bugg någon gång. Då man har kunnat se, men i det stora hela så har det ju inte gått att se. Men hur som helst, Sigrid har fler frågor, så nu ska vi se här. Nordöstra Jorvik, Silviglid plus Gård plus Dina plus Mistfal eller Sydvästra Jorvik, Skärdebygden plus Sydhoven. Nu måste jag ju nästan ta upp kartan här. Vänta, vad var första då? Silviglid, Gård, Dino, Mistfal. Eller Skärdebygden och Sydhoven. Oj, vad svårt. Alltså jag älskar ju Västkoppens fiskeby. Jag skulle klara mig ju utan Silverglid, men det hade ju varit ganska tråkigt. Men jag skulle ändå klara mig utan det. Dino älskar jag ju så mycket. Mistfal är jag typ aldrig i faktiskt, ärligt talat. Det är ytterst sällan. Däremot så gillar jag Skärdebygden väldigt mycket. Och även Nya Sydhoven, fast man kan inte göra någonting där riktigt. Ja, hos Eremiten då, men ja. Men om jag väljer detta så finns ju inte Dino, men jag väljer nog då Nordöstra Jorvik. Alltså Dino, Gård, Silviglid och Mistfal. Ja. Så får det nog bli. Okej, nästa fråga då. Att kunna välja vilka kläder du vill, men du måste ha en sjukt ful outfit en dag i veckan. Eller dina följare måste välja dina kläder varje dag på SSO alltså. Fast du kan svara på IRL om du vill. Nej, men då hade jag ju lätt tagit det första alternativet, annars hade det ju kunnat blivit sjukt fula outfits varje dag. Och det hade inte varit så kul. Och samma svar, IRL. Ja. Och sen sista frågan från Sigrid. Beskriv ditt drömhus, helst i detalj. Grejen är att jag har inget drömhus. Den här frågan har jag fått flera gånger. Eller hur ser ditt drömhus ut, rättare sagt. Men alltså jag har inget drömhus. Jag har ingen vision om hur mitt drömhus ska se ut. Det är precis som när folk frågar typ, vilken hästras och färg typ om du ska köpa en häst, vad ska det vara för ras, vad ska det vara för färg, vad ja, men ska det vara stor, hingst, vallack, alltså det är så här, jag vet inte, det beror väl på, alltså om jag hittar mitt drömhus. Så, eller hur ska jag säga det så att jag håller på att förklara? Om jag ser mitt drömhus, då, alltså då vet jag bara att det där är mitt drömhus. Förstår ni? Alltså så här, jag måste se det för att bara, wow, this is it. Det här är rätt liksom. Jag har verkligen ingen vision framför mig överhuvudtaget. Alltså ingenting. Alltså om det ska vara, hur många rum det ska vara, om det ska vara flera våningar eller enplans, om det, vilken färg det ska vara eller så. Alltså jag har verkligen inget sånt framför mig. Däremot så vet jag att jag skulle vilja bo på en gård så att jag kan ha massa olika djur och så. Men mitt drömhus kanske inte ligger på en gård, det vet ju inte jag. Eftersom jag inte vet hur mitt drömhus ser ut. Och det är lite konstigt egentligen med tanke på att jag är så intresserad utav
Alltså design, arkitektur, heter det så? Och såna grejer, men jag kan inte så här måla upp mitt hus liksom. Det går inte. Ja. Tråkigt svar, men så är det. Tack för dina frågor. Sen har vi fått eller vi, jag. Jag pratar alltid som om ni är här hos mig, men ja. Jag har fått väldigt många frågor ifrån Caroline Karro. Du får säga mitt namn, varning för lång text. Hon har väldigt många frågor här. Vi får se om jag hinner med alla i denna. Har du någon gång känt dig besviken på oss? På birdiesarna då, tror jag att du menar, eller? Alltså dessa frågor har jag fått på min DC-server, by the way. Jag kanske skulle ha börjat med att säga det. Den här gången fick de som är på min server välja tema på Gentalk samt ställa frågor. Så jag har fått jättemånga frågor, jättekul. Om jag varit besviken på er? Nej, det tror jag inte. Inte verkar komma på. Jag känner mest att jag är stolt över er. Att ni är så fina, fantastiska personer. Och att ni alltså alltid finns för mig och ni finns för varandra. Och, alltså vi är verkligen som en familj. Och jag känner mig så tacksam kring det. Och, alltså jag känner bara kärlek och så. Nej, jag kan inte. Nej, alltså jag försöker tänka, men nej, jag kan inte komma på att jag någon gång skulle ha varit besviken. Alltså, i sådant fall har jag förträngt det, men nej. Okej, fråga två. Nu är det ju en period när de flesta är sjuka. Har du blivit sjuk? Till exempel feber, förkyld med mera. Som ni hör är jag jätteförkyld. Jag har feber och värk i kroppen. Och sen så har jag inte halsont, men jag har, alltså det irriterar i min hals. Och emellanåt så kan det typ kittra eller typ klia lite grann. Att typ retas i halsen som gör att jag måste hosta. Så att jag tror, alltså typ någon form av rethosta har jag. Emellanåt så är det lite slemhosta, men det är ändå inte så här slemhosta på det sättet liksom. Så ja. Jag har också blivit sjuk. Jag är ju infektionskänslig, eller extra infektionskänslig på grund av min sjukdom. Och när jag blir förkyld så påverkas även min sjukdom utav det. På så sätt att jag får jättehögt blodsocker. Så att det krävs mer sprutor helt enkelt. Eller helt enkelt är det ju inte, det var ett dumt uttryck, men ja. Det är väldigt jobbigt att hålla med det, men ja. What to do liksom. Okej, nästa fråga. Är något eller några av dina barn sjuka? Feber, förkyld med mera. Just nu nej, men de var sjuka innan mig. Stenis och två av mina barn var väldigt sjuka. Och jag var så glad över att jag för typ första gången ever inte blev smittad. Eftersom att jag alltid blir sjuk eftersom jag är extra infektionskänslig. Men alltså tji fick jag. Jag tror de var friska i typ 5 dagar eller någonting sånt. Och sen så fick jag hela paketet. När du
gör köpa hästvideos med Bella, köper du då Starcoins till henne eller är det hennes sparade? Så här är det. Jag har fått frågan flera gånger om jag köper Starcoins till mina barn eller inte. Och det gör jag inte, utan det är någonting de får köpa för sin månadspeng. De får spara pengar själv. En gång har vi gett dem Starcoins i julklapp. Men nej, alltså det, jag vet inte om du syftar på det jag sa i videon till henne. När jag skulle köpa hennes häst, då så skojade jag med henne och sa att jag skulle köpa den fulaste hästen. Och då så sa hon, nej, då får du ge mig nya Starcoins. Jag kan tänka att det kanske är därifrån frågan kommer, men jag vet inte. Men det var ju bara, då sa jag ja, om jag köper den fula hästen åt dig så är det klart att jag ska ge dig Starcoins för det. Om jag skulle vara så taskig och köpa en, alltså den fulaste hästen till henne för typ nästan 1000 Starcoins, eller vad den nu hade kostat, det är klart att jag hade satt in, alltså gett henne det, eftersom att jag hade varit så taskig mot henne. Men nu gjorde jag inte det, nu köpte jag ju en jättefin häst som hon blev supernöjd med, så ja. Sparar du Starcoins eller köper du ofta? Jag håller hårt i mina Starcoins, men emellanåt är det svårt, eftersom att det kommer nya grejer. Ibland vill jag göra någon video. Det är ju jättesvårt om jag i en video ska, till exempel, ja, men mina så här shoppingvideos jag har gjort, om jag då skulle samla JS däremellan. För att man kan ju inte ha oändligt med JS. Tro mig, då hade jag haft väldigt mycket JS. Eftersom man inte kan ha oändligt med JS, så skulle jag ju vara tvungen att spela in de här videosarna under flera dagar. Och det skulle ju bara vara jättekonstigt. Eller så skulle jag ha köpt alla kläder i förväg redan, och så får ni inte vara med när jag letar ut kläder och så. Det skulle ju visserligen också funka om det var okej för er, men då blir det ju så att jag får slösa Starcoins. Och är det så att jag måste slösa väldigt mycket Starcoins till mina videor, så kanske jag behöver köpa mer Starcoins. Men rent generellt så köper jag inte Starcoins ofta. Jag kollade faktiskt på det här om dagen och ja, nu kommer jag inte ihåg exakt, men det stod där. När jag var inne på mitt konto då så stod det datum, månad och år jag hade köpt Starcoin. Så ja, men det var inte så mycket eller ofta som jag trodde. Men ja. Då ska vi se. Gillar du pyttipanna? Själv älskar jag det. Ja, jag tycker det är jättegott. Speciellt med stekt ägg och rödbetor. Supergott. Då ska vi se. Använder du typ handkrämer, ansiktskrämer med mer än när du ska sova? Nej, det gör jag inte. Inte alls. Jag har aldrig gjort det. Alltså visst, om jag skulle ha torra händer så kan jag ju smörja händerna någon gång ibland. Jag är väldigt dålig på det när jag har torra händer, men jag försöker, men nej. Nästa här. Vad ska man göra när man blir dåligt behandlad? Oj. För det första så ska man säga ifrån att det inte är okej. Sen beror det ju lite på hur man blir dåligt behandlad också. Alltså det kan ju vara alltså väldigt, väldigt olika. Det kan ju vara på nätet, det kan vara i skolan, på arbetsplatsen, det kan vara hemma, det kan vara i stallet eller på sin fritidsaktivitet. Alltså det beror ju lite på vart och på vilket sätt liksom. Man kan ju bli illa behandlad genom att bli
alltså utesluten, ignorerad. Man kan bli illa behandlad genom att bli slagen eller få ryktesspridning efter sig och så vidare. Alltså det beror lite på, skulle jag säga. Så att om du vill ha ett djupare svar så kan du ju skriva till mig privat, så kan jag försöka hjälpa dig. Men oavsett i alla fall, så tycker jag att man ändå ska säga att det där du gör mot mig är inte okej. Alltså att man ändå markerar. Men sen hur man ska gå vidare därefter, det beror helt och hållet på hur man blir illa behandlad och vem det då gäller. Använder du smink? Nej, det gör jag inte. Typ 1-2 gånger per år, max. Men annars inte. Använder Bella smink? Nej, det gör hon inte. Jag är så stolt över mina barn att de inte gör det. Att de känner sig till freds med sig själva och inte känner att de behöver ändra på sitt utseende för, ja men, av grupptryck eller andra orsaker. Har du något typ rutin hur du levlar? Alltså jag har min vanliga runda som jag vet att många andra har. Det är Moreland, Steve, Will, Landon, Marley, galoppbanan, Mario, baronessan, trädgårdstävlingen, ridhuset, Jasper, bla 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 bla. Men ibland tycker jag om att göra lite annorlunda. Oftast när jag gör den, just det, Dino däremellan också. Oftast när jag kör den rundan så brukar jag inte Fort Pinta, Wildale, Feargrow, Mistfall brukar inte komma med då. Men ibland tycker jag om att göra lite annorlunda. Idag kör jag ju baklänges till exempel. Då börjar jag i New Hillcrest, Månskärby. Ja, nu är jag i Gröndal. Sen blir det Susanna. Jordvikstallet. Jag måste tänka, för det blir som sagt baklänges. Paddockön. Sen kommer jag ta färjan över till Fort Pinta. Sen får vi se. Jag vet inte riktigt. Nu finns ju Nilmers också. Så när jag ska köra min vanliga runda med start i Moreland så börjar jag i Nilmers istället. Så ja, men ibland kan jag börja någon annanstans också. I Vejldil till exempel eller så. Oj, vad bra det går hästen. Då ska vi se vad det står på nästa. Levlar du helst ensam med oss, med Bella eller Stenis? Alltså Stenis har ju inget konto. Så att han spelar ju inte SSO. Och Bella spelar inte ofta. Eftersom att hon mer eller mindre har slutat med SSO. Alltså hon är tillbaka lite men inte helt. Hon mår ju inte så bra i sin sjukdom så... Hon, alltså det är inte prioritet och jag tänker inte lägga någon press på henne kring det. Det, ja. Men det var inte det jag skulle säga. Jag levlar helst i sällskap och jag vet att jag har sagt det här många gånger. Alltså oftast lägger jag upp på antingen på min DC-server eller så lägger jag upp på Instagram att jag kommer att levla eller ha JS-runda den och den tiden och ja, den som vill får haka på liksom. Men
Alltså oftast så blir det att jag bara levlar med Seffe. Ja, alltså jag vet inte. Det är inte så många som frågar mig helt enkelt. Om jag vill levla. Och ja. Jag frågar ju, alltså jag, nej, när jag lägger ut och frågar om folk vill levla, så frågar ju jag alla liksom. Så och jag brukar alltid försöka inkludera folk. Även fast jag ibland tänker så här, nej, jag tänker inte fråga folk nu, för att det är alltid jag som frågar. Men jag vet inte, jag är helt enkelt för godhjärtad och kan inte utesluta folk och ignorera folk. Fast jag vill försöka ibland och ge tillbaka med samma mynt liksom, så kan jag inte. Det är väldigt jobbigt, men det är faktiskt en bra egenskap att vara snäll mot andra. Men jag kan, alltså det är ibland jag levlar ensam, det är inte ofta, men ibland. Och men oftast så efter typ 3-4 banor så har tankarna satt sig i min skalle och jag blir bara ångestfylld och mår dåligt istället och loggar ut. Nu ska vi se nästa. Spelar du in videos även fast du mår piss? Ja, det har jag. Det trodde jag var ganska uppenbart. Eftersom att jag säger ju att jag aldrig mår bra och ja. Har någon kommit fram till dig när du var ute på stan till exempel och sagt att du var skitful IRL då? Va? Nej. Fan vad taskigt. Gör folk så? Hoppas inte. Stört. Är det samma personer som hatar eller är det olika? Det är oftast olika. Den eller de som har hållit på brukar efter typ total ignorering eller anmälan sluta. Då brukar de backa. Men så finns det ju några som inte kan låta mig vara. Vilket är väldigt konstigt. För om, alltså jag tänker så här, om det är en person som jag inte tycker om. Eller om det finns en person, det finns en person som jag avskyr av hela mitt hjärta, som har gjort mig så mycket skada. Alltså ingen på SSO eller på nätet eller så, utan en person IRL. Det finns en person som har gjort mig så mycket skada så att jag känner hat för den människan. Det är den enda människan som jag hatar. Jag gör allt i min makt för att undvika den personen. För att aldrig bli beblandad med den människan. Aldrig råka stöta ihop med den människan. Alltså jag gör verkligen allt för att undvika den personen. Och jag tänker om du hatar mig så jävla mycket som du uppenbarligen gör. Och, eller ogillar. Hata är ett väldigt starkt ord, men om du nu ogillar mig så mycket som du gör, varför kan du inte låta mig vara då? Då måste det ju betyda att du faktiskt gillar mig. Eftersom att du kan ta av din tid och av ditt liv. Alltså någonting du hade kunnat gjort någonting bra av. Alltså haft kul med dina vänner eller, jag vet inte, kollat på en serie eller någonting. Gjort någonting som du gillar. Istället lägger du den tiden på mig. Då, alltså jag tror så här innerst inne att du
kanske då egentligen gillar mig. Bara att du har ett väldigt skevt sätt att visa det på. Jag vet. Men ja, oftast är det bara nya personer som trollar sig fram. Men det finns några få som bara inte kan låta mig vara. Och det är så här, men kom hit med respekt. Respektera mig och mina birdiesar, så behandlar vi dig lika tillbaka. Alltså, det är ju inte mer än det. Alla är värda en andra chans liksom. Men sumpar man den andra chansen, då tycker jag att då kan man släppa mig och gå vidare helt enkelt i livet. Det blir mycket bättre så. Ska vi se nästa fråga då. Har du testat lösnaglar / gelénaglar? Jag har aldrig testat gelénaglar. Jag har haft lösnaglar en gång. Det var när jag gifte mig. Och det var ingenting för mig. Det var så jävla obehagligt och nej. Det var ingenting för mig. målar du dina naglar eller låter du dem vara? Jag låter dem vara. Alltså jag har målat naglarna mycket förut. Jag tror mest typ i tonåren. Men nej. Jag är mycket sån här som bryr mig om vad saker och ting innehåller. Och de flesta nagellack, om det inte är ekovänliga nagellack, innehåller ju massa gifter och skit. Så man typ känner sig helt hög när man öppnar nagellacksburken. Och det, jag vet inte, jag vill bara inte ha sånt. Ska vi se next. Vad gullig, kolla fram benen. Söt nosar. Vänta. Hur tycker Bella det går i skolan? Hon tycker det går bra i skolan. Hon trivs i skolan. Hon har ju haft det jobbigt innan när hon har blivit illa behandlad, men nu tycker hon att det går bra. Hon är typ den smarta i familjen. Hon och Stenis. Hon är väldigt lätt för att lära. Hon har alltid varit så här. Jag vet inte. Typ alienunge. Nej, men så här, hon har alltid varit supersmart. Hon började prata jättetidigt. Gå jättetidigt. Nu har ju jag andra barn att jämföra med också. Hon. Nej, men alltså att hon. Hon har alltid varit före barn i sin ålder. Och det har även BVC, alltså barnavårdscentralen, reagerat över. Och de har sagt det när hon gick på dagis eller förskola, jag säger dagis. Och även, alltså hennes lärare har alltid sagt det. Hon har, ja men till exempel när hon gick i trean så fick hon matteböcker och ja men olika ämnesböcker för 2 årskurser över. Alltså, och vad blir det då? I trean så fick hon för 5:an och sådär. Hon har alltid. Alltså, hon är smart helt enkelt. Och det säger jag liksom inte genom att skryta. Alltså jag har ju andra barn som har det extremt svårt i skolan och extrema svårigheter. Och som ett barn som ligger efter ganska mycket och så. Och jag själv är inte smart alls. Alltså jag är jätteduktig på att skriva. Det tycker jag till och med själv.
Och alltid varit. Men alltså jag kan ju typ knappt plus och minus. Gånger och sånt. Alltså jag suger på matte. Jag kan inte så här geografi och fysik och kemi och alltså såna där grejer. Och det är ju för att jag fick ju liksom aldrig hjälp i skolan att lära mig. Så att ja, det är ju bara, det är så bara. Jag är inte smart. Men hon är verkligen bright alltså. Hon är, ja, det är ganska sjukt faktiskt. Men ja, och hennes favoritämne är matte. Hon är, nej men alltså det, ja, hon gillar skolan och det känns bra liksom. Och det känns skönt att det är bättre nu liksom. Det var en period då hon tyckte att skolan var, alltså dels för att hon hade det jobbigt med alltså det som hände innan. Och sen så att hon även hade det jobbigt med sin sjukdom och så. Jag kör den här. Men sen så var hon väldigt uttråkad också. Alltså lärarna liksom kunde inte se hennes behov. Så att hon gjorde allt som alla andra. Var klar på kanske 10 minuter. Och sen så när hon sa till läraren att hon var klar så sa de typ sätt dig och rita. Och okej. Hon gick till skolan och ritade. Alltså det är så här. Nej. Det är klart. Jag hade också blivit uttråkad om det var så. Så att det var lite tråkigt att hon blev liksom hämmad i sin utveckling istället för att de då gav henne. Men Stine och jag snackade med dem och de fixade det. Så att det var då i trean tror jag det började med att hon fick såhär anpassat material då. Eller så här för 2 årskurser. Kursor. Över. Eller om det var i 2:an till och med hon fick det. Oj, jag kommer inte riktigt ihåg. Men i 2:an eller 3:an i alla fall började de ge henne annat material liksom. För att hon inte skulle känna att skolan var tråkig. För att hon redan kunde allting. Ja, så det känns jättebra. Nu har hon, försöker tänka, skolan har inte hållit på så länge. Jag vet inte om de har anpassat ännu efter. Jag tänkte att vi skulle stämma av med skolan efter ungefär en månad för att se så att de hinner liksom lära känna henne, eller inte lära känna henne, vad säger, alltså så här, hinna se om det materialet de jobbar med för den årskursen är bra för henne eller inte liksom. Eller om hon behöver gå upp sig liksom i böckerna. Eller ja, hoppas ni förstår vad jag menar. Så att det är väl typ nu snart som jag tänkte att vi skulle stämma om i skolan och kolla hur det går. Och sen kolla med henne hur hon känner. Jag har för mig hon sa häromdagen att det känns lite tråkigt. Ja, framförallt engelskan då. Men jag tror hon tyckte även matten och SO. Men jag är inte helt säker. Ah, ja, gud vad jag pladdar på. Ska vi se nästa. Äter du på McDonald's eller Max mest? Vi har McDonald's närmare så att det blir det då av förklarliga skäl. Av naturliga skäl skulle jag säga. Men jag föredrar Max mer än McDonald's. Gillar du McDonald's? Ja, alltså det är helt okej. Men jag tycker inte att man håller sig lika mätt. Eller jag håller mig inte lika mätt på deras mat som på Max mat. Jag tycker man blir mer mätt av Max hamburgare än McDonald's. Gillar du Max? Ja, alltså jag älskar Max. Det är, om jag får välja mellan Burger King, McDonald's och Max så är Max min favorit.
Har ni någon speciell dag då du, ni äter godis, chips, popcorn? Alltså barnen äter på fredagar och eller lördagar. Jag äter lite när jag vill, helt enkelt. Gymmar du? Nej, det gör jag inte. Har du långt eller kort hår i det? Jag har långt hår. Gillar du när man skriver många frågor? Ja, jag tycker faktiskt det är jättekul. Det är tråkigt när det är samma frågor hela tiden. Typ när jag ska googla fram frågor. När det är alltid så här, samma frågor. Det tycker jag är lite jobbigt. Men då kan man ju bara hoppa över de frågorna helt enkelt. Eller säga att man redan har svarat på det. Hur många gånger per dag är du med dina sköldpaddor? Oh, det är väldigt olika. Det finns ingen så här typ 3 gånger om dagen. Det beror ju helt och hållet på. När du ser bilder på till exempel hundar, blir du då frestad av att köpa hem en valp? Nej. Nej, det blir jag inte. Vad är din värsta mardröm? Att min familj, alltså Stenis och mina barn, skulle dö. Ja. Favoritfärg mellan orange och rosa. Orange. Jag är inte en rosa person. Vad gör du helst på din fritid? Spelar SSO, filmar, redigerar. Underhåller birdiesarna. Kollar på serier och film. Jag älskar att pyssla. Och hålla på med foton. Men jag har inte tålamod till att sitta stilla med sånt. Vilket är synd, men ja. Så är det. Ja, det var alla 30 frågor från Karo. Thank you. Nu vet inte jag hur länge jag har filmat, men jag tänker att jag kan köra en persons frågor till. Så kanske det är dags att avsluta. Ja, vi får se. Vi får se hur det känns. Okej, Seffe frågade, vilket djur gillar du minst? Oj. Jag vet inte om jag har något sådär som jag gillar minst. Eller, alltså det är ingenting jag kan komma på. Jag vet att vissa har såhär spindlar, ormar eller sådär. Men jag vet inte om det är någonting. Alltså jag har ju några som jag inte gillar, men alltså det jag gillar minst vet jag inte. Alltså jag gillar inte kackerlackor och inte silverfiskar. Och jag gillar inte katter. Men minst, jag vet inte, det skulle väl kanske vara kackerlackor då. Tror jag. Jag gillar inte råttor heller, men alltså nej, jag vet inte, jag får nog säga. Men åh, jag försöker tänka se framför mig att jag möter en kackerlacka, jag möter en katt, jag möter en råtta och jag möter en silverfisk. Jag tror att jag hade blivit mest rädd för kackerlackan. Då hade jag nog typ, beroende på vart jag hade varit, så hade jag nog försökt att så här, få undan mina fötter ifrån marken eller golvet, och så hade jag nog skrikit. Alltså jag hade eller råttan. Gud, jag ryser. Jag ryser. Råttan eller kackerlackan. Jag säger båda. Jag hade inte skrikit och hoppa undan om jag hade mött en katt. Och inte en silly för fiske heller. Nej, men de måste ju vara de andra. Ja. Åh, herregud. Oh, vad är det så här?
Usch, jag måste sluta tänka på dem. Hade du helst haft en papegoja eller en undulat? En undulat. Jag vill så gärna ha några undulater. Så mysigt. De är så vackra också. Åh. Discord eller Skype? Discord. Jag använder inte Skype längre. Hur ser era sköldpaddors hem ut? Vad är det till exempel gjort av? Underlag, vad finns det i med mera? Oj. De har ett tvåvåningshus. Stenis har byggt ihop. Designat och byggt ihop. Eller jag har sagt lite hur jag vill ha det. Men han har typ designat det och byggt. Ja, men de har en stor, jag vet inte hur man ska beskriva att det ser ut. De behöver ju ett, jag vet inte nu hur många så här kvadratmeter. Det är ju enligt djurskyddslagen eller vad den heter, så måste de ju ha en speciell yta att bo på och kunna röra sig på. Så den är väldigt stor, tar väldigt mycket plats, men det är ett tvåvåningshus i alla fall. Som har hjul, låsbara hjul, så att man kan flytta på hela grejen om man behöver. Det är ganska höga kanter för att de är bra på att klättra. Det är en trappa upp till, alltså, övervåningen. De små håller sig bara på övervåningen. De har inte lärt sig att gå ner för trappen ännu. Medan de stora rör sig på båda. Den är vit för att jag har mest typ vitt och svart. Eller vi, men det är jag som designar vårt hem. Vi har mest vitt och svart här hemma. Lite grått också. Men de fick, alltså, vi målade det vitt. Och sen har de som ett regeltak, kan man säga. Alltså med bara så här reglar. Det är inga så här skivor eller så. Så att det är som ett öppet tak, kan man säga. Och alltså det är på ovanvåningen då. Och i själva taket hänger det en stor panel med deras speciallampor. De har UV-lampor, men det är också någonting mer än bara UV. Jag vet bara inte vad det heter. Det är speciella som de behöver för att kunna må bra, så att de växer som de ska och att de mår bra. Och även att deras organ och allting mår bra. Och det sitter även en värmelampa där uppe. För att de behöver ha ett visst antal grader för att må bra. Och då är det liksom ett ställe där de kan lägga sig då under värmelampan. Och sola typ. Det är som att de solar liksom. Och sen så finns det även svalare yta, eller ställe. Alltså det finns en del där det är varmt, en del där det är lite mellan och en del där det är svalare. Så de väljer själva. De är så fantastiska för de liksom reglerar kroppstemperaturen. Alltså de kan gräva ner sig för att värma sig eller kyla sig eller så. Det är ganska häftigt. Ja, ovanvåningen. Hur ska jag beskriva den? Där har de, eller bottenmaterialet är jord. Vi köper kaktusjord åt dem. Det är det vi har läst ska vara bäst. De har också sand. De behöver olika material också att kunna
gräva sig i jorden är så pass, det är så pass mycket jord så att de ska kunna täcka hela sin kropp liksom, eller hela skalet. Vad har de med där uppe? De har så här större barkbitar som man kan klättra på. De är ju väldigt aktiva och de har väldigt mycket energi. Och ibland så ligger de bara och sover. Men våra sköldpaddor är väldigt aktiva. Folk säger, det har jag också alltid trott, att sköldpaddor är långsamma, men våra inte så långsamma alls faktiskt. Sist jag körde detta race så hade min häst utrustning på sig. Det såg jättekul ut. Nej, men de har lite så här större barkbitar i olika former och så att de kan klättra på, och sen även så att de kan krypa in och lägga sig liksom under. För att de kan ju inte krama så som vi. Men de tycker att det känns skönt och tryggt att ha liksom någonting emot skalet. Så de vill gärna liksom ha trånga utrymmen som de kan lägga sig i. Jag är lite mer såhär, oh, akta så du inte gör illa dig liksom, skadar skalet eller så. Men alltså de gillar det. Oj. Vad har de mer? En liten kruka. Nej, det finns två. En liten kruka för de små. Just för det här att de ska kunna alltså lägga sig och känna sig trygga. Så de kan krypa in i det. Som liksom omfamnar dem. Sen så finns det en större kruka. Som är mer anpassad för de stora. Då. Men såklart att de små också kan och brukar gå in där. Oj. Sen har Stenis byggt som en liten koja av pinnar som vi har plockat ute och kokat bort alla bakterier och sedan kört in i ugnen för att det ska inte mögla och så. Han har byggt ihop den som, alltså det är helt enkelt som, det ser ut som typ så här små stockar som han har gjort i typ en halv cirkel. Oj. Som då är som en koja. Och där brukar för det mesta Linkan, våran största hona. Eller våran största hona. Ja, men våran stora. Brukar krypa in där. Även fast att den kojan är inte riktigt i hennes size längre. Den var det innan, men hon har vuxit på sig. Men hon vill ligga där ändå. Hon låg där i natt och innan jag började filma så låg hon kvar där. Och hon låg typ på tvären i kojan så jag trodde den skulle gå sönder. Så jävla söt. Men där vill hon ligga för att det känns tryggt för henne, så då får hon göra det. Spelar roll. Vad har de mer där uppe? Alltså stenar fast de är typ avlånga och platta. För att de... Dels så behöver de kunna få klättra och så. Men de tycker också om att ligga på stenar och sola. Det är så himla gulligt när de ligger på en sten och bakbenen bara hänger så här på kanten. Särskilt de små. Det ser så himla gulligt ut. Det är i alla fall vad de har där uppe. Jo, men de har vattenskål och matskål. Eller till de små har vi där uppe. Eftersom att de inte kan ta sig ner. Sen så brukar ju både Zelda och Link klampar runt där uppe, kanske äta lite av deras mat och välta deras vattenskål. De är inte så jävla smidiga. Och sen på nedervåningen finns det... försöker tänka... Där finns det också en sån här ramp för, där här nere har vi lysrör då, och det är samma där UV och UVB eller vad det heter, deras speciallampor. Det finns också värmelampa. Vad har de mer? Där har Stenis också byggt flera olika väggar och alltså så här typ kryp in så att de kan gå och gömma sig bakom och sen även under trappen och så. Det är samma bottenmaterial där. Vi körde lite spån förut, men
De verkade inte riktigt tåla det, så att vi slutade med det. Det var någon, det var faktiskt, jag tror det var i djuraffären de rekommenderade det, men de fick svullna ögon, så vi tog genast bort det. Vi köper ibland alltså barkspån, kan man säga. Alltså det är som spånbitar, fast utav bark då. Så att de ibland får olika. Vi byter bottenmaterial var tredje månad. Och sen där nere så är det en stor vattenskål. De ska ha en vattenskål så att de kan gå ner med hela sin kropp i. För att i deras, jag säger tassar, jag vet inte vad det heter, men i alltså deras fötter helt enkelt, så sugs det också in vatten. Och de ska kunna täcka sig liksom, men det får inte vara så mycket eller så djupt att de kan drunkna. Nej. Så det är också därför jag är väldigt tacksam till att de små inte har lärt sig att gå ner ännu, för då vet jag inte riktigt hur vi hade gjort med de stora vattenskål. Eftersom att de är så himla mycket större än de små bebisarna. Så att då skulle ju de drunkna om de hamnade i den vattenskålen. Och det, nej fy, jag vill inte ens tänka tanken. De har även en matskål, eller en liten tallrik har de. Eftersom de är större så behöver de mer mat. Det är ju väldigt stor skillnad mellan de små och de stora sköldpaddorna. Jag tror inte de har så mycket mer. Vad finns det mer? Vi har termometer både upp och ner för att kolla så att de har rätt temperatur för att de inte ska bli sjuka. På utsidan av ena kortsidan så har vi en korg där vi har deras mat. Därför var vi torrfoder, vitaminer, kalk och sen skopor till det. Och sen olika spadar som man kan plocka upp deras små bajskorvar. Ja, vet inte riktigt om jag har glömt något, kan vara så. Jag är inte säker. Vi har testat att ha växter där i också. Men då har vi en liten herre vid namn Selleda som ska totalt förstöra plantorna, riva upp dem och äta upp allting. Så det funkar inte att ha det. Oj, nu kurrar min mage. Nej, men jag kan inte komma på om det. Jag har säkert glömt någonting mer, men ja, det är vad jag kan komma på nu. Nu ska vi se. Om din familj skulle vinna en resa till Alaska och en resa till Bahamas, vart hade ni åkt? Jag tror vi hade åkt till Bahamas. Tror jag. Det hade varit så himla nice. Alltid gå runt med en soffa i handen eller gå runt med ett bord på huvudet. Oj, jag hade nog gått runt med ett bord på huvudet då. Det hade ju varit ganska praktiskt att kunna ställa saker där. Tror det. Vem spelar mest i din familj? Oj. Alltså vi är ju riktig gaming-familj, hela högen. Svårt att säga alltså. Vet inte. Stenis kanske? Jag vet inte. Oj. Vilket... Vad står det? Vilket husdjur skulle dina barn vilja ha? Om vi låtsas att Stenis och Bella inte var allergiska. Bella vill ha katt och hund.
Hon tjatar om hund jättemycket. Men jag vet att hon även vill ha katter. De andra tror jag inte vill ha något. Fler sköldpaddor vill nog min andra dotter ha. Det är ju typ hennes kärlek här i livet. Hon behövde verkligen få in dem i sitt liv. För att det har förändrat så mycket för henne. Hon var så sluten innan. Och ja, alltså det är typ hennes bästa vänner. Det är så fint att se. Och jag tror att det kanske blir att hon får ha någon av dem sen. När hon flyttar hemifrån. Men alltså, jag tror inte hon skulle vilja ha något annat djur än sköldpaddor. Men jag kan ha fel. Men det är ingenting jag kan komma på som hon har sagt. Och min son har aldrig sagt någonting. Eller så här, aldrig var väl fel att säga. Men som jag kan komma på nu. Tjena Mariboy! Få simma i havet bland de tropiska fiskar eller få simma i en pool med isbitar och en cykel. Alltså, what? You weirdo. Jag hade ju valt att få simma i havet bland de tropiska fiskar. Gud, så underbart. Tänk att kanske se en sköldpadda också. Det hade ju varit coolt. Gud vad det irriterar i min hals. Det känns som att jag ska hosta. Ja. Vilka serier kollar du på just nu? Igår blev jag klar med... vad fasen heter den? vad heter den? Sharp Objects tror jag den heter. Ja, det gör den. Senaste avsnittet släpptes den 29 och det hade jag glömt bort. Så det kom jag på igår, så det tittade jag klart på den. Jag kollar även på Teen Mom, som nog också släppte senaste avsnittet nu nyligen, alltså för denna säsong. Eller Teen Mom 2 kanske det var. Jag blir osäker. Och sen så har vi precis börjat kolla på sista säsongen av The Walking Dead, för den hörde vi helt glömt bort. Vad kollar jag mer på? Nej, jag kan inte komma på någonting just nu faktiskt. Jag väntar på, jag tror att Teen Mom OG börjar typ nu snart, eller så har det precis börjat, jag vet inte. Så då kommer jag börja kolla på det. Oj. Ja. Men har ni tips på bra serier? Gärna typ så här psykologiska, typ mord och utredning och, men så här, mycket psykiskt, typ sånt, så får ni gärna tipsa. Jag tycker det är jättespännande med såna serier. Så nu ska vi se här. Favoritserie right now. Gud, jag blev så dricka lite. Svårt alltså. Men jag får nog säga The Handmaid's Vänta nu glömde jag bort vad den heter. Jag kanske säger helt fel nu. Jag tror jag tänker på två olika serier i en serie.
Vänta, jag ska bara googla jättesnabbt. Nej, The Handmaid's Tale heter den. Ja. Jag har tipsat om den på Instagram. Men den har jag sett klart. Jag såg klart... hur många säsonger var det? 3, va? På... ja, några få dagar. Jag kommer inte ihåg. Typ 4-5 dagar kanske. För att jag verkligen gillade den. Och när jag blir så här typ... besatt av... alltså när jag verkligen så här... oh, den här är så sjukt, sjukt, sjukt bra. Jag kan inte sluta titta då. Alltså jag blir verkligen helt så här bara obsessed. Och bara... oh, jag måste se klart. Och nu bara... oh, måste jag vänta typ till maj 2019 för att se nästa säsong. Det är alltid så här... bara, nej, jag skulle inte ha tittat så snabbt. Men ja... oh. Jag får svara på den. Eller svara på den. Svara den helt enkelt. Okej, tack för dina frågor, Seffe. Då har vi Edith Star Mountain som skriver... du får säga mitt namn. Vad hoppas du händer i spelet nu under hösten? Jag hoppas att det öppnar en höstbutik. Alltså med höstkläder. Främst höstkläder. Det ska vara coola höstkläder också. Det ska inte bara vara tråkiga grejer som redan finns. Typ. Nej, men alltså lite coola grejer. Och som Hailey föreslog, halsdukar. Fy fasen, vad mysigt med halsdukar. Fast jag önskar att man i sådant fall kunde ha halsduk och även kunde ha, alltså, som jag har min mask där. Nu till exempel om jag vill ha på mig örhängen. Så kan ju inte jag ha det samtidigt som jag har min mask. Vilket är synd, för att jag vill gärna ha båda. Men i alla fall, det hade varit supermysigt. Och jag hade velat att det skulle vara den som är vid, vad heter den gården? På de glömda hedarna, Ljusgård eller vad heter den? Osäker. Där hade jag velat att den skulle öppna. Det hade varit jättemysigt. Jag vet inte riktigt varför jag vill det, men det är så här bara mysigt. Det är ju ingenting där liksom. Har ni förresten sett att de har satt upp en ny sån här stalltavla där? Anslagstavla. Med alltså inga spindelnät eller någonting. Det ser liksom helt nyputsad ut. Ja, jag vet inte hur länge den har stått där, men hur som helst. Jag hade också velat att det kommer massa roliga och mysiga och läskiga Halloween-grejer. Alltså typ som Tomteland, eller Julbyn då, och Molnriket, fast med Halloween. Alltså, oh, wow. Det hade varit så himla häftigt och mysigt. Och det, alltså gärna typ i anslutning till god. Då kan i och för sig inte alla gå in där. Så att det tror jag inte hade varit möjligt. Eller inte hade varit möjligt. Jag tror inte att de hade valt att sätta just den saken på ett ställe där inte alla kan komma in dit, om ni förstår. För att de andra ställena har de ju gjort så att alla kan komma dit oavsett om man har kommit in i gård eller inte. Eller i Dinodalen eller inte och så vidare. Men ja, det hade i alla fall varit jättemysigt. Och sen så bara en idé som jag fått upp i huvudet hade varit om de hade kunnat gjort så att det var lite som Cluedo-aktigt. Jag vet inte om ni har sett det. Det har gått både på TV, men det är ett spel också. Där man... alltså det har hänt ett mord. Man vet inte vem som har begått mordet. Man vet inte i vilket rum mordet har begåtts. Och man vet inte med vilket vapen. Alltså typ med en ljusstake eller med en pistol eller med... ja. Fast man kan ju kanske anpassa det lite till Star Stable då. Det behöver egentligen inte ens vara ett mord. Det skulle kunna vara alltså något bara så här mysterieliknande. Det skulle kunna vara att någon har blivit kidnappad eller så här, någon har försvunnit.
det hade varit jättehäftigt. Oj. Till exempel om man går i grupp då. Vi säger att ja, men man är fem i en grupp då. Och då är det, då vet inte man innan, utan det ändras liksom varje gång. Någon av de här fem i gruppen då har kidnappat eller rövat bort den här personen. Och ja, men sådär, det ska vara lite så här mysterier, man ska, det ska vara lite klurigt, lite kluriga gåtor, man ska försöka typ försöka lista ut vem, när, vart, hur typ. Det hade ju varit jättemysigt. Och jag tror absolut att det hade gått att anpassa det även till yngre liksom. Annars får de väl göra en del där, bara så här 18 plusare får komma in. Nej, men jag hade tyckt att det var riktigt coolt om de hade gjort någon lite mer så här, inte bara så här vanliga Halloween-grejer, vilket också är väldigt kul när de gör, men lite så här något speciellt. Så här mysterieaktigt. Det hade varit jättehäftigt. Men ja, jag ser fram emot Halloween. Jag hoppas att det kommer nya grejer. Jag hoppas att det kommer en ny sån här. Det känns ju ändå som att de skulle kunna ha en sån grej. Alltså en liten så här Halloween by, land, vad man nu vill kalla det. Eftersom att de ändå har kommit med lite nytt i julas och molnriket då. Men å andra sidan gjorde de ju inte det när det var påsk och inte midsommar. Fast midsommar hade de ju också helt nytt. Jag vet inte, jag har ändå så här förhoppningar om att de kommer göra någonting speciellt. Någonting mer i höst som jag hoppas händer. Nej, alltså jag tror inte det. Jag hoppas de chillar lite med nya hästar. Jag tycker det blir alldeles för mycket. Man blir för stressad. Det är så många som inte hinner spara ihop sin mån eller veckopeng. Och det finns ju faktiskt de som inte har råd att köpa starcoins. Och är beroende av den här hundringen man får varje lördag. Och det är ju så här, om det kommer nya hästar då en gång i månaden eller hur ofta det nu är, så hinner man ju oftast inte spara ihop. Det är ju väl, jag tycker synd om dem faktiskt. Men ja, jag önskar att det kunde vara lite mer chill med det. Som jag har sagt innan, önskar jag att de istället för att de har veckovisa uppdatering, kanske har de en stor uppdatering varje månad. Och visst, då kan de ha nya hästar eller så, och då kan det även komma nya outfits, någon ny utrustning, det kan komma någon ny tävling eller någon nya dagliga. Alltså nya dagliga skulle jag bli så tacksam över att få, för att jag älskar att göra dagliga. Det skulle vara så mysigt om de gjorde lite nya grejer på ställena som finns. Att man, jag vet inte, alltså typ, ska jag gå på en promenad med någons hund eller typ mata katterna eller jag vet inte, alltså någonting. Det hade bara varit roligt att få göra någonting mer. Men jag tänkte i alla fall att jag fortsätter med resten av frågorna i en annan video, för att jag tror att jag har, den här videon kanske blir ganska lång. Men tack så mycket för alla frågor. Ta hand om er så ses vi i nästa video. Ciao!